ska vi återvända till Nils Holgersson. Och det här är kapitlet 1x. Och det är fortfarande romerska siffror det här som man kan uttyda. X. Ni kommer ihåg V var 5, va? Och X det är 10. Och 1 före 10. Det blir 10 minus 1, alltså 9. Så det är 9:e kapitlet som vi ska börja läsa idag. Och det heter Karlskrona. Lördag den 2 april. Det var en kväll i Karlskrona när det var månsken. Det var vackert och lugnt, men förut på dagen hade det stormat och regnat. Och människorna trodde visst att ovädret fortfor ännu, för knappt någon enda hade vågat se ut på gatan. Medan staden låg där ödsligt kom Akka, vildgåsen och hennes flock flygande över Vemmön och Pantarholmen ner mot den. De var ute i sena kvällen för att söka sig en säker sovplats i skärgården. De kunde ju inte stanna på land därför att de blev störda av smirrebräv var helst de slog sig ner. När nu pojken red fram högt upp i luften och såg på havet och skärgården som bredde ut sig framför honom, tyckte han att allting tog sig besynnerligt och spöklikt ut. Himlen var inte längre blå, utan den värvde sig över honom som en kupa av grönt glas. Havet var mjölkvitt. Så långt han kunde se rullade det små vita vågor med silverskimmer på topparna. Mitt i detta vita låg de mångfaldiga skärgårdsöarna alldeles kolsvarta. Vare sig att de var stora eller små, vare sig de var jämna som ängar eller fulla av klippor, syntes de lika svarta. Ja, till och med boningshus och kyrkor och väderkvarnar som annars brukar vara vita eller röda avtecknade sig svarta mot den gröna himlen. Pojken tyckte att det var som om jorden hade blivit bortbytt under honom och han var kommen till en annan värld. Han tänkte just att denna natt ville han hålla sig tapper och inte bli rädd då han fick se något som riktigt skrämde honom. Det var en hög klippö som var täckt med stora kantiga block och mellan de svarta blocken lyste det fram fläckar av klart skimrande guld. Han kunde inte låta bli att tänka på maglestenen vid Trolle-Ljungby som trollen ibland lyfte upp på höga guldpelare och han undrade om det här var någonting i samma väg. Men med stenarna och guldet hade det väl ändå gått an om det inte hade legat så mycket otyg i vattnet runt omkring ön. Det såg ut som valar och hajar och andra stora havsdjur. Men pojken förstod att det var havstrollen som hade samlat sig kring ön och ämnade kravla sig upp på den för att strida mot landtrollen som bodde där. Och de på land var nog rädda, för han såg hur en stor jätte stod överst på toppen av ön och sträckte upp armarna liksom i förtvivlan över all den olycka som skulle övergå honom och hans ö. Pojken blev inte lite förskräckt när han märkte att Akka började sänka sig just över den här ön. Nej, för all del, där ska vi väl inte slå ner, sa han. Men gässen fortfor att sänka sig och snart måste pojken förvåna sig över att han hade kunnat se så galet. De stora stenblocken var för det första ingenting annat än hus. Hela ön var en stad och de lysande guldfläckarna var lyktor och upplysta fönsterrader. Jätten som stod högst på ön och sträckte upp armarna var en kyrka med två tvära torn. Och alla havets troll och odjur som han hade tyckt sig se var båtar och fartyg av alla de slag som låg förtöjda runt omkring ön. På den sidan som låg åt land fanns det mest roddbåtar och segelslupar och små kustdomar. Men vid den sidan som vette åt havet låg pansarklädda krigsfartyg, somliga breda med ofantligt tjocka bakutlutade skorstenar.
andra långa och smala och så formade att de borde kunna glida genom vattnet liksom fiskar. Vad kunde nu detta vara för en stad? Ja, det kunde pojken fundera ut därför att han såg de många krigsskeppen. Han hade varit road av fartyg hela sitt liv fast han inte hade haft att göra med andra än de galejor som hade han låtit segla i landsvägsdiket. Han hade mycket väl reda på att den staden där det låg så många krigsfartyg inte kunde vara något annat än Karlskrona. Pojkens morfar hade varit en gammal flottmatros och så länge som han hade levat hade han var dag berättat om Karlskrona. Om de stora krigsvarven och om allt annat som fanns att se där i stan. Här kände sig pojken alldeles som hemma och han blev glad att han skulle få se allt detta som han hade hört så mycket talas om. Men han fick bara se en skymt av tornen och befästningarna som var stängde inloppet till hamnen och av de många byggnaderna på varvet innan Akka slog ner på det ena av de platta kyrktornen. Det var nog en säker plats för dem som ville komma undan en räv och pojken började undra om han inte kunde våga att krypa in under gåskarens vinge för denna enda natt. Jo, det kunde han bestämt. Det vore allt gott för honom att få sova en smula. Han skulle försöka att få se lite mer av varvet och fartygen sedan det hade blivit ljust. Pojken tyckte själv att det var besynnerligt att han inte kunde hålla sig stilla och vänta till nästa morgon med att se fartygen. Han hade visst inte sovit i 5 minuter förrän han gled fram under vingen och klättrade ut med åskledaren och vattenrännorna ända ner till marken. Han stod snart på ett stort torg som utbredde sig framför kyrkan. Det var belagt med kullriga stenar och lika så besvärligt för honom att vandra över som det är för stort folk att gå på en tuvig äng. Sådana som är vana att hålla till i vildmarken eller bor långt borta på landet känner sig alltid ängsliga när de kommer in i en stad där husen står raka och stela och gatorna ligger öppna så att var och en kan se dem som går där. Och på samma sätt gick det nu med pojken. När han stod på det stora Karlskrona torg och såg på tyska kyrkan och rådhuset och storkyrkan som han nyss hade kommit ner ifrån kunde han inte annat än önska att han vore tillbaka uppe på tornet hos Jesse. Lycka var det att det var alldeles tomt på torget. Där fanns ingen människa om man inte skulle räkna en staty där, som stod där på en hög fotställning. Pojken såg länge på statyn som föreställde en stor, grov kar i trekantig hatt, långrock, knäbyxor och grova skor och undrade vad det var för en. Han höll en lång käpp i handen och såg ut som om han skulle kunna göra bruk av den också för han hade ett fasligt strängt ansikte med en stor krokig näsa och en ful mun. Vad har den här långläppen här att göra, sa pojken till sist. Han hade aldrig själv känt sig så liten och ömklig som den kvällen. Han försökte krya upp sig med att säga ett käckt ord. Sedan tänkte han inte mer på statyn utan slog in på en bred gata som ledde neråt sjön. Men pojken hade inte gått långt förrän han hörde att någon kom efter honom. Det gick något bakom honom som stampade mot stenläggningen med tunga fötter och stötte mot marken med en skodkäpp. Det lät som om själva den stora bronskaren uppe på torget hade givits ut på en vandring. Pojken lyssnade efter stegen medan han sprang neråt gatan och allt säkrare blev han att det var bronskaren. Marken skalv och husen skakade. Det kunde inte vara någon annan än han som gick så tungt och pojken blev rädd när han tänkte på vad han nyss hade sagt åt honom. Han vågade inte vända huvudet för att se efter om det verkligen var han. Han kanske är bara ute och går för roskull, tänkte pojken. Inte kan han väl vara ond på mig för de orden som jag sa. Det var då inte alls så illa ment. Istället för att gå rakt fram och försöka komma ner till varvet vek pojken av på en gata som ledde åt öster. Han ville först och främst komma undan den där som vandrade efter honom.
Men strax därpå hörde han att bronskaren tog av in på samma gata. Och pojken blev så rädd att han rakt inte visste vad han skulle göra av sig. Och så svårt som det var att få reda på några gömställen i en stad där alla portar stod stängda. Då såg han på höger hand en gammal träkyrka som låg ett stycke från gatan mitt i en stor plantering. Inte ett ögonblick betänkte han sig utan rusade fram mot kyrkan. Kommer jag bara dit så ska jag väl vara skyddad för allt ont, menade han. När han sprang framåt fick han helt hastigt syn på en karl som stod på en sandgång och vinkade till honom. Där är det visst någon som vill hjälpa mig, tänkte pojken. Blev innerligt glad och skyndade åt det hållet. Han var verkligen så rädd att hjärtat bultade i bröstet på honom. Men när han kom fram till karn som stod i kanten av sandgången på en liten pall blev han helt bestört. Det kan väl inte ha varit den där som vinkade åt mig, tänkte han, för han såg att hela karn var av trä. Han blev stående och stirrade på honom. Det var en grov karl på korta ben med ett brett rödblommigt ansikte, blankt svart hår och svart helskägg. På huvudet bar han en svart trähatt, på kroppen en brun trärock, kring livet ett svart träskärp, på benen hade han vida, gråa träknäbyxor och trästrumpor och på fötterna hade han svarta träkängor. Han var nymålad och nyfärnissad så att han sken och blänkte i månskenet och detta gjorde väl sitt till för att ge honom en så godmodig uppsyn att pojken genast fattade förtroendet för honom. I vänstra handen höll han en trätavla och där läste pojken: ödmjukast jag är er ber, fast rösten nog är matt. Kom, lägg en penning ner, men lyft den uppå min hatt. Jaha, karen var bara en fattig bussa. Pojken kände sig snopen. Han hade väntat sig att detta skulle vara något riktigt märkvärdigt. Och nu kom han ihåg att den där träkarn hade morfar också talat om och sagt att alla barn i Karlskrona tyckte så mycket om honom. Och det var nog sant, för också han hade svårt att skilja sig från träkarn. Han hade något gammaldags över sig, att man nog kunde ta honom för att vara många hundra år. Och på samma gång såg han stark och morsk och levnadsglad ut. Just som man kunde tänka sig att folk gjorde förr i världen. Pojken hade så roligt av att se träkarn att han rent glömde bort den andra som han flydde ifrån. Men nu hörde han honom. Han vek av från gatan och kom in på kyrkogården. Han kom efter hit också. Men vart skulle pojken ta väg? I detsamma såg han träkarlen böja sig ner mot honom och sträcka fram sin stora breda hand. Det var omöjligt att tro honom om annat än gott och pojken stod med ett hopp uppe i handen. Och träkarn lyfte honom till sin hatt och stack in honom under den. Nätt och jämt var pojken gömd. Nätt och jämt hade träkarn fått ner armen på rätt plats igen. Så stannade bromskarn framför honom och stötte ner käppen i marken så att träkarn skakade på sin pall. Därpå sa att bromskarn med stark och klingande röst: vad är han för en? Träkarns arm for uppåt så att det knakade i det gamla trävirket och han rörde vid hattbrättet så han svarade: Rosenbom med förlov, ers majestät. En gång i tiden högbotsman på linjeskeppet Dristigheten, efter slutad krigstjänst kyrkvaktare vid Amiralitetskyrkan, på sistone skuren i trä och utställd på kyrkogården som fattig bössa. Det klack till i pojken när han hörde att träkaren sa: ers majestät. För när han nu tänkte efter så visste han att statyn på torget föreställde den som hade grundlagt staden. Det var nog ingen mindre än självaste Karl den XI som han råkat ut för. Han gör bra reda för sig, sa bronskarl. Kan han nu också säga mig om han har sett till en liten pilt som springer omkring i stan i natt? Det är en näsvis kanalja och får jag bara tag av honom ska jag lära honom mores.
Därmed stötte han än en gång käppen i backen och såg förfärligt ond ut. Med förlov, ers majestät, jag har sett honom, sa träkaren. Och pojken blev så rädd att han började skälva där han satt inkrupen under hatten och såg på bronskarn genom en spricka i träet. Men han lugnade sig när träkaren fortsatte. Ers majestät är på orätt spår. Den där pilten hade visserligen för avsikt att springa in på varvet och sticka sig undan där. Säger han det, Rosenbom? Ja, stå då inte längre stilla på sin pall utan kom med mig och hjälp mig att söka reda på honom. Fyra ögon ser mer än två, Rosenbom. Men träkaren svarade med jämmerlig röst. Jag skulle underdånigast be att få stå kvar där jag står. Jag ser frisk och skinande ut för målningens skull, men jag är gammal och mörken och tål inte att röra på mig. Bronskarn hörde nog inte till dem som tyckte om att bli motsagda. Vad är det här för fasoner? Kom hans man, ropade en bom, och han höjde sin långa käpp och gav den andra ett dånande slag över axeln. Se han, att han håller Rosenbom. Därmed bröt de upp och gick stora och väldiga fram på Karlskrona gator tills de nådde en hög port som ledde in till varvet. Där utanför gick en av flottans matroser på vakt, men bronskarn skred bara förbi honom och sparkade upp porten utan att matrosen låtsades någonting därom. Så snart de hade kommit in på varvet såg de framför sig en vidsträckt hamn avdelad med pålbroar. I de olika hamnbassängerna låg krigsfartygen och såg större och fruktansvärdare ut så här på nära håll än nyss när pojken hade sett dem uppifrån. Det var då inte så galet att tycka att det var havstroll, tänkte han. Var finner han det rådligast att vi börjar sökande, Rosenboms av bronskarn? En sådan som han kunde väl allra lättast sticka sig undan i modellsalen, svarade träkarn. Träkarn, på en smal landremsa som sträckte sig åt höger från porten hela hamnen utefter låg ålderdomliga byggnader. Bronskarn gick fram mot ett hus med låga väggar, små fönster och ett ansenligt tak. Han stötte sin stav mot dörren så att den sprang upp och stampade iväg upp för en trappa med nötta trappsteg. Därpå kom de in i en stor sal som var uppfylld av tacklade och fullriggade små fartyg. Pojken begrep, utan att någon sa till honom, att detta var modeller till de fartyg som hade blivit byggda för den svenska flottans räkning. Det fanns fartyg av många olika slag. Det fanns gamla linjeskepp med sidorna späckade av kanoner, med höga uppbyggnader i för- och akter, fram och bak alltså, och masterna tyngda av ett virvar av segel och tåg. Det fanns små skärgårdsfartyg med roddarbänkar med skeppssidorna. Det fanns odäckade kanonslupar och rikt förgyllda fregatter som var modeller till de som kungarna hade begagnat vid sina resor. Äntligen fanns där också de tunga, breda pansarfartygen med torn och kanoner på däcken som är i bruk nu för tid och smala, blanka torpedbåtar som liknade långa, smärta fiskar. När pojken bar omkring bland allt detta blev han helt häpen. Att så stora och granna fartyg har blivit byggda här i Sverige, tänkte han för sig själv. Han hade god tid att betrakta vad som fanns där inne. För då bronskarn fick se modellerna glömde han bort allting annat. Han såg på dem från allra första till de sista och frågade om dem. Och Rosenbom, högbåtsman på dristigheten, berättade så mycket han visste om skeppens byggmästare och om dem som hade fört dem och det öde som de hade haft. Han berättade om Chapman och Puke och Trolle, om Hoglan och Svensksund ända fram till 1809. För sedan hade han inte varit med längre. Både han och bronskarn hade mest att säga om de gamla granna träfartygen. De nya pansarskeppen tyckte de inte riktigt förstå sig på. Jag hör att Rosenbom inte vet något om de här nya, sa bronskarn. Låt oss därför gå och se på något annat.
för detta roar mig, Rosenbom. Nu hade han visst alldeles upphört att söka efter pojken och denna kände sig trygg och lugn där han satt i trähatten. Därpå vandrade de båda kararna genom den stora anläggningen, segelsömmarverkstaden och ankarsmedjan, maskin- och snickeriverkstäderna. De såg mastkranarna och dockorna, de stora förrådshusen, artillerigården, tyghusen, den långa repslagarbanan och den stora övergivna dockan som hade blivit sprängd in i Helleberget. De gick ut på pålbroarna där örlogsfartygen låg förtöjda, steg ombord på dem och besåg dem som två gamla sjöbussar, undrade och förkastade och gillade och förargades. Pojken satt trygg under trähatten och hörde talas om hur det hade arbetats och kämpats på denna plats för att utrusta alla de flottor som hade gått ut härifrån. Han hörde hur liv och blod hade vågats, hur den sista skärven hade offrats för att bygga krigsskeppen. Hur snillrika män hade ansträngt all sin kraft för att förbättra och fullkomna dessa fartyg som hade varit färdelandets värld. Det var inte utan att pojken ett par gånger fick tårarna i ögonen när han hörde talas om allt detta. Och han var glad att han fick så bra reda på det. Allra sist gick de in på en öppen gård där galjonsbilderna från gamla linjeskepp stod uppställda. Och en märkvärdigare syn hade pojken aldrig sett. För dessa bilder hade otroligt mäktiga skräckinjagade ansikten. De var stora, dristiga och vilda, fyllda av samma stolta anda som hade utrustat de stora skeppen. De var från en annan tid än hans. Han tyckte att han krympte ihop inför dem. Men när de kom hit sa bronskarn till träkarn: "Ta av dig hatten, Rosenbom, för dem som står här. De har alla varit i strid för fäderneslandet." Och Rosenbom hade glömt varför de hade börjat vandringen, han som bronskarn. Utan att besinna sig lyfte han trähatten från huvudet och utropade: "Jag lyfter hatten för dem som har utvalt hamnen och grundat varvet och nyskapat flottan, för den kung som väckt alla detta till liv." "Tack, Rosenbom. Det var bra sagt, Rosenbom. Rosenbom är en präktig karl. Men vad är nu detta, Rosenbom?" För där stod Nils Holgersson mitt uppe på Rosenboms nakna gässa. Men han var inte rädd nu mer utan lyfte sin vita luva och ropade: "Hurra för dig, långläpp!" Bronskarn stötte käppen hårt i marken, men pojken fick aldrig veta vad han hade ämnat att ta sig till. För nu rann solen upp och med detsamma försvann både bronskar och träkar. Som om de hade varit gjorda av dimmor. Medan han ännu stod och stirrade efter dem, flög vildgässen upp från kyrktornet och svävade fram och åter över stan. Med ens fick de syn på Nils Holgersson och då sköt den store vite ner ur skyn och hämtade honom. Det var dagens avsnitt.